Paul? Paul? Akkurat men, hinne... Kom og teisen der. Ja, da kommer alle til, ja! Det skal ikke... Det skal ikke pitte av dyr. Før du desember? For fløy, først er det jo større å vite. Jo, hva skal jeg? Jeg tror jeg kan. Vi skal bare plunte, ordentlig. Nå har jeg tisse lite. Hikk! Drik deg! Åh, det er bare en fløy. Svenne Paul var nærket lær. Hvor er det da? Frøye! Frøye! Du svenger. Mäter? Det er noe, Petr. Är Mäter liv nu? Ja! Ja! Ja, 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 ja. Åh, så läckst du! Kratt! Kratt! Vad gör du? Kan jag få vara? Ja, då skatt jag! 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 U lutla vattra hettle, u hona lite. U fyra fitte vattrar, bikva saman her. Vi tvattla och vi synja, det och natt. Saman här var vi där mega gott. Stort lite om jolla tojer kunde spela utifrån. Hettle pleja vid att äga och ett tojer kärva blev bläka. Vi hit fyra vattrar, fröje Petur, Sven och Paul. Innskjatt her, øyne gledelig jo. Gledelig jo. Endelig den store dævoren kommende dæ. Kunne suttja at vera, vera så glæ. Jesus fötter er. Fötter er. Fröje? Han älskar att göra fröj. Mäter? Jag ordnar Petr. Sven? Ja, han känner nekvar göra män. Och jag? Paul? Jag är älskar göra. Vi hit fyra vattar. Fröje, Petr, Sven och Paul. Innskjatt her, øyne gledelig jo. Vi hit fyra vattar, fröje Petur, Sven og Paul. Innskjatt her, øyne gledelig jo. Gledelig jo. Tid! Tid! Ja, du skal ikke kjøre med til Paul.
Oops.